då är jag på en ö som heter Cariaco, som är en ö i Granada. Och nu är man hungrig som en varg, så jag går in på närmaste baren. Båten går inte längre än hit, så här måste jag söka något att ta mig vidare till nästa land. Och en kopp kaffe på maten sitter bra i den jättemysiga lilla baren som ägs och drivs av en liten tant som kommer från Sydafrika. Och hela kalaset går på 120 kronor och myset och vackra vierna ingår i priset. Ja, det går inga båtar härifrån mera idag, så jag måste söka mig ett ställe på att övernatta i. Ja, där har vi ett hotell mitt emot mysbaren. Det är ett enkelt rum för 300 kronor, men utan frukost. Från balkongen har man utsikt ut över havet och stans nästan enda gata. Ja, då får man fördriva tiden med att gå runt i stan, som är enormt lugnt. Här har tiden stått still. Här är fortfarande lika lugnt som det var i Karibien för 50 år sedan. Ja, bullen finns även här, men inte Bulles varmkorvar. Och här ser man faktiskt välkommen även på svenska. Och båtfärden har gått norrut, från Saint George till ön Cariaco. Och Cariaco ligger cirka 30 km norr om ön Grenada och är cirka 11 km lång. Ön har cirka 8000 invånare och huvudorten Hillsborough har cirka 600 invånare. Ja, då kan man ju fördriva tiden med att ta ett dopp i det varma vattnet. Ny dag och frukost på mysbaren, Kajaks Café och Juicebar. Ang aking kinagisnan, mahal na magulang at mga anak ko. Dito Även fåglarna är ute och söker efter frukost. Skolbarnen på väg till skolan som kommer med båt från någon mindre ö. Och först efter lunch fick jag klart med pappren på passkontrollen. För nu ska jag lämna Grenada. Ja, idag ska båten gå. Men det verkar inte finnas några tidsscheman. Ja, det här ska vara båten som ska ta mig till nästa ö. Ja, tiden den går och inget händer. Nu lastas varor ombord i alla fall, så det kanske närmar sig för avgång. Och där har vi ön jag är på väg till. Och till sist efter klockan 4 kommer vi iväg. Ja, man känner sig nästan som en flykting på en flyktingbåt. Och det är även ett gäng turister från Venezuela på båten. Ja, det går inte fort. Men till sist efter 1,5 timme kommer vi fram till Union Island, som tillhör Saint Vincent. Och därefter lastas vi alla 25 i en minibuss som tar oss till öns flygplats där passkontrollen finns.
Från flygplatsen promenerar jag till det lilla samhället 1 kilometer bort. Och den här ön heter Union Island som tillhör landet St. Vincent och Grenadierna. Det är faktiskt ett litet mysigt ställe som heter Lambi. Men det enda jag hinner med är att inta middagen och att sova. För imorgon bitti går en båt till huvudön. Clifton Beach Hotel går på 528 kronor med aircondition. Men tyvärr så fungerar den inte. Och man kan inte klaga heller för receptionen är stängd, ingen personal kvar. Men det fanns i alla fall vatten i kranarna. Och 5:30 går jag ner i baren för frukosten som skulle ingå i priset. Men här finns inte en käft. Och färjan skulle gå 6:00 enligt hotellet, men än är det helt dött och mörkt på färjan. Och Lambi är ett litet samhälle som lever på turismen och ön är endast 6 kilometer lång. Ja, nu börjar det i alla fall att vakna till liv och färjan ska gå 7:00 istället för 6:00 som hotellpersonalen sa det. Och inget stämde av de uppgifter och löften som hotellet gav. Och 6:15 får vi gå ombord och biljetten går på 75 IC eller 225 kronor. Och 7:00 kommer vi iväg. Och vi gör ett stopp på en ö som heter Canals. Och efter ett kort stopp fortsätter vi igen. St. Vincent och Grenadinerna är en stat på 32 öar och blev självständigt 1979 från Storbritannien. Och 11:00 efter 4 timmar kommer vi till huvudön St. Vincent. Och då är vi i hamnen till huvudstaden som ligger cirka 1 kilometer bort. Och båtfärden gick igår till Union Island och därifrån idag till St. Vincent och sträckan är cirka 60 kilometer. Och ön St. Vincent är bara 28 kilometer lång. Jag promenerar in till centrum och då är jag i Kingstown som har cirka 25 000 invånare. Och hela landet St. Vincent och Grenadinerna har cirka 103 000. Och landet består av huvudön St. Vincent samt delar av ögruppen Grenadinerna som delas mellan St. Vincent och Grenada. St. Vincent har haft olika stadier av kolonial status och var under Frankrike innan Storbritannien tog över ön. Och ön har varit under britterna fram till självständigheten 1979. Och här hittar jag en Olavi, för mina skor jag köpte för 2 veckor sedan i Surinam håller redan på att gå sönder. You use the same toothbrush at your home? No. Not for yourself. Not one for the shoe. Yeah. Made in Vietnam-skorna gick på 385 kronor och höll inte längre. När jag kommer hem går jag till Kent på Sportmagasinet i Övertorneå och köper riktiga skor. This is my job. Yes. I have to make them and fix them. Yeah, I understand them. Ja, inte hann jag då vara länge mallig över mina nya skor inte. I landets flagga symboliserar blått himlen och havet och gult för den tropiska solen.
och den gröna för den överdådiga växtligheten. Och även här är valutan Eastern Caribbean dollar. Och efter kaffet tar jag en taxi upp till berget till fortet. Hello, Saint Vincent. Good morning or good evening. Ja, han är nog inte klok om jag läser hans tankar. Och jordbruket domineras av bananproduktion och är den viktigaste försörjningen. Turismen bidrar en del och stor försörjning kommer från utomlands arbetande utvandrare som skickar hem pengar och annan hjälp till sina familjer. In the Grenadines, they have lovely beaches wherever you go. In the Grenadines, there's about 30 islands for you to explore. Och filmen Pirates of the Caribbean har spelats in här på St. Vincent som har bidragit till ökad turism. Och landet har endast en liten tillverkningsindustri och en hög arbetslöshet, troligen runt 20%. The first island you hit as you get on your way. In the Grenadines. Bensinpriset är 13,60 för en gallon, vilket utgör 9,30 kronor per liter. Och vi kommer högre och högre upp. Och så är vi uppe på toppen där fortet ligger. Fort Charlotte är från 1806 och hade en trupp på över 600 soldater och mer än 30 kanoner. Och fortet ligger 200 meter över havsnivån och man har en bra utsikt ut över ön och huvudstaden. Huvudön St. Vincent är en vulkanisk ö med regnskogar och har faktiskt både svarta och vita sandstränder. Och 90% av stränderna på huvudön har svart sand, medan samtliga öar i Grenadinerna söder om huvudön har vit sand. Regnperioden infaller mellan maj och november och klimatet är tropiskt. Orkaner förekommer under hösten. Och största etniska folkgrupp är afrovincentianer som utgör 66% av befolkningen, som är ättlingar till afrikanska slavar. Landet är en parlamentarisk demokrati och konstitutionell monarki. Och de vita är ättlingar till engelska och franska kolonisatörer, liksom ett litet antal ättlingar till arbetare från Indien. Och uppifrån kullen ser man grannöarna. Och huvudsakliga religioner är 47% anglikaner, 28% metodister, 13% romersk-katolska och medellivslängden för män är 69 år och 74 år för kvinnor. Officiella språket är engelska, men privat talas en dialekt som kallas Vincentian kreol. Och då återvänder vi och kör ner tillbaks igen till Kingstown. Tillbaks till stan och jag ber chauffören fortsätta till flygplatsen. Det
där jag avser att övernatta. Och direkt jag kom till Kingstown bokade jag ett flyg härifrån vidare, då det inte går några båtar till mitt nästa mål. Det första jag gör när jag kommer till en ny ö är att kolla hur man tar sig vidare, för det går inte att ta sig vidare varje dag. Det är sämre kommunikationer mellan öarna än man tror. Och den här blåa byggnaden är det ställe jag ska övernatta i. Och ett rum på Adams Apartment går på 360 kronor som ligger 5 minuters gångavstånd från flygplatsen. Och från balkongen har man fin utsikt ner över flygplatsen. Och 5:30 nästa morgon promenerar jag till flygplatsen. Och säkerhetskontrollen var enorm. Man grävde igenom varje påse och ficka. Och damen i säkerhetskontrollen tog mina buntband som kallas för kattstrypare. Och hon menade att det var farliga. Och myggmedlet tog hon också. Och klockan 7:30 är vi iväg och biljetten går på $175 eller 1400 kronor, vilket är dyrt med tanke på att flyget tar endast 20 minuter. Och då landar vi på flygplatsen i Castries. Och även här blev jag stoppad i passkontrollen då jag inte hade något boende. Och då skickade de mig till turistinformationen för att boka något. Var vill du bo, frågade hon. Jag har ingen aning, men något billigt någonstans i närheten av en strand. Ja, då är vi iväg med en lapp i handen med namnet på boendet hon bokade för mig. Ja, då befinner jag mig på St. Lucia, som blev självständigt 1979 från England. Vi kommer till ett ställe som heter Rodney Bay, som ligger en halvtimme norr om huvudstaden Castries. Ja, det lär visst vara det här som blir mitt boende. Hotellet heter Ches Marie och det är fyllt med träd och blommor framför hotellet. Tell me the difference between the winner and the loser. Oh, as it is in the present, it's not bound to be in the future. I know I am in house. Också här ser det ut för 65 US, vilket blir cirka 500 kronor. Ja, det ser ju bra ut. Och nu ska jag ut för att orientera mig i omgivningen. Och då går jag mot stranden. Och det är ett litet samhälle som heter Gross Islet med enkla gamla byggnader som inrymmer små butiker och barer.
Patience like a crocodile. Lie there for half a year. You don't eat him, Something must waiting. Yeah. Something must Oi! now, Take a picture of him. yeah, now he's a movie star. Och mot kvällen kommer flera gatugrillar igång och det är i huvudsak lokalbefolkningen som blir deras kunder. Och St. Lucia har 165 000 invånare och huvudstaden Castries har cirka 11 000. Det här är stranden i det lilla samhället som inte är någon höjdare för att bada i. Och ny dag igen och frukost på balkongen. Och nu ska jag hämta tvätten jag lämnade igår. Morning. Morning. Det var verkligen roligt att bli filmad och tvätten går på 75 kronor. Jag måste lämna in för tvätt varje vecka då jag bara har med mig 5 t-shirts och 5 kalsonger. Däremot socker behöver man inte förrän under hemresan. Och jag hoppar på minibussen för 5 kronor som går in till Rodney Bay centrum. Och centrum är modernt men också väldigt turistiskt med massor av fina barer och restauranger. Men här är dyrt så jag går in på en av de billigare matställena. Och här kommer man undan med 51 kronor för grillad kyckling med ris och vatten. Och en cappuccino nere på gatan går på 24 kronor. Och jag fortsätter för att se hur stranden ser ut här i Rodney Bay. Ja, nog borde väl den här stranden duga för de flesta, som heter Redwood Beach. Den här båten är en kiosk som säljer frukter, kokosdrinkar till öl och rom. Det är en lång strand med turkost vatten och varmt är det också. Och här finns många olika aktiviteter som Segway Safari. Och en 2 timmars Segway Safari kostar $100 eller nästan 800 kronor. Men man måste boka i förväg för det är kö till dessa. Och England och Frankrike slogs om ön under hela 1600-talet och i början av 1700-talet. Och St. Lucia bytte ägare 14 gånger under denna tid, men övergick till slut till Storbritannien 1814. Och 1967 fick ön självstyre och blev helt självständig 1979. Det är modernt, fint, men det är också den dyraste ön hittills.
Middagen tar jag uppe på en av många mysiga barer. Och spaghetti carbonara med öl gick på hela 200 kronor. Men det smakade utmärkt och i en mysig miljö. Och plötsligt öser regnet ner, som det brukar göra i tropiska länder. Korta häftiga skurar. Och så tar jag minibussen tillbaks till boendet. Ja, rummet var då riktigt trevligt, men då ligger det en bit från allting. Men för 5 kronor och lite promenad tar man sig till centrum och till stranden. På stranden igen, och idag tar jag en relaxdag under parasollen. Och här kommer han igen med den flytande kiosken. Och det är fullastat med frukter och kokosnötter. Mitäs Helsinki-poika löytää sieltä? Hedelmiä. Joo. Hyviä hedelmiä. Hyviä. Joo, suosittelen. Joo. Mä sain aina yes, please. Jos Saa se- valmiiksi paloteltuna, viipaloituna. Jaha. Sitten jos haluat vaikka kookosrommin, niin Joo, heti joo. löytyy sekin. Joo. Nice papaya. Yes, nice one. You have even marijuana? You have? Really? All inclusive boat. All inclusive. Yeah. Yeah. Oh yeah, we got everything here. Yeah, you have a nice boat. Also, somewhere here. Ja, han har även marijuana. Och Marco träffade jag då han satt och pratade med frun en bit ifrån mig. Och jag frågade om de pratade finska. Och idag tar jag något billigare för att kompensera gårdagens dyra middag. Och med en liten pizza och en öl kommer jag undan med 75 kronor. Och nästa dag tar jag bussen till huvudstaden Castries, där jag byter buss och fortsätter söderut. Och bussen stannar flera gånger då det står någon vid vägkanten, så länge det finns plats i bussen. Men det är billigt jämfört med dyra taxin. Och efter ett par timmar kommer jag fram till Marigot Bay. Och här tar jag båten över för att kolla hotellet på andra sidan. Och han lämnade mig på bryggan till hotellets restaurang. Och det fanns rum. Men det var inte städat än, så jag tar en kaffe och en öl under tiden. Rummet blir inte färdigt förrän efter lunch och klockan är bara 9. Så jag lämnar ryggsäcken i receptionen och tar hotellets båt över igen. Och jag promenerar vägen upp för berget för att se om jag hittar en buss söderut.
Uppifrån berget har man en magnifik utsikt ut över Marriott Bay. Och St. Lucia är en vulkanisk och kuperad ö och mer bergigt än de flesta andra öarna i Karibien. Och ön är täckt av regnskog, men avskogning har blivit ett problem med åtföljande jorderosion, speciellt i landets norra del. Ja, jag blev tvungen att ta en bil som kör mig vidare. Efter att jag väntat till busshållplatsen över en timme och det var få bussar och alla var fullsatta. Och vi kör söderut längs med västra kusten. Och det är en smal och slingrig väg som slingrar sig genom regnskogen och längs bergssluttningar. I dalgångarna in till kusten finns små samhällen där de regnskogstäckta bergen för det mesta är svåråtkomliga och obebodda. Landets högsta berg är Mount Kimi som når 950 meter över havet. Ja, ön är inte stor, men det tar lång tid att ta sig fram på de slingrande små vägarna. Klimatet är tropiskt men mildras av passadvindarna, så det känns aldrig kvävande hett på karibiska öarna. Och regntiden på St. Lucia varar från maj till augusti och här förekommer vulkanisk aktivitet och orkaner på hösten. Turism och bananodling är några av landets viktigaste näringar. Och vi gör ett stopp för att beskåda två av öns mest kända landmärken. Vi fortsätter igen och nu börjar det gå nerför mot kusten. Och efter ett tag gör vi ett stopp igen på en utsiktsplats. Och där har vi då St. Lucias mest kända landmärke, bergstopparna Pitons. Det är två vulkaniska toppar som reser sig mycket brant och når över 700 meter över havsnivån. Och den södra baketoppen kallas för Gros Piton, alltså Stora Piton, som är den högsta med en höjd av 770 meter och är 3 kilometer bred vid basen. Och den norra närmaste bergstoppen kallas för Petit Piton eller Lilla Piton och är 743 meter högt och 1 kilometer bred vid basen.
Pitonbergen återfinns även på landets flagga, som landets öl Piton har fått namnet från bergen. Då kör vi igen och kommer fram till ännu en utsiktsplats in till vägen. Här kan man se en rykande vulkan till vänster om Pitons toppar. De två topparna är sammanlänkade genom bergsryggen Piton-Mitan. Området utsågs till världsarv 2004. Namnet Piton är franska som betyder topp. Och nere i dalen ser man samhället Saufrier som ligger närmast Piton. Och det är härifrån man har utsikten över bergstopparna. Och ön är väldigt vacker med en vacker och grön natur med sina vackra berg och dalar. Det vulkaniska området med topparna innehåller ett geotermiskt fält med svavelsyra och varma källor. Och korallrev täcker havsområdet utanför topparna. Bergstopparna innehåller stor mängd av växter och djur. Här finns även 5 endemiska fågelarter. Och så är vi nere i botten av dalen och i samhället Saufrier. Saufrier har cirka 7900 invånare i hela distriktet och grundades av fransmännen och som då blev öns huvudstad. Vi fortsätter genom stan och kör upp på en höjd på andra sidan av dalen. Och härifrån har man utsikt ut över dalen och staden. På Saint Lucia är man kristna och 90% är katoliker, 7% protestanter och 3% anglikaner. Medellivslängden är 74,4 år och språket är engelska och fransk kreol. Tillbaks i Marigot Bay och jag passar på att äta på den här sidan när priset är mycket lägre än på andra sidan. Och efter maten tar jag hotellets båt över som är gratis för hotellgästerna. Det är flera seglare som kommer in och ut i viken varje dag. Det är seglare från runt hela världen, ja även en är från Norge. Och tillbaks på hotellområdet. Saint Lucia ligger i södra Karibien och belägen mellan Martinique i norr och Saint Vincent i söder. Och ön är bara 45 kilometer lång och ligger cirka 42 kilometer norr om Saint Vincent. Och huvudstaden Castries ligger i nordvästra sidan och det turistiska Rodney Bay ligger norr om huvudstaden och Marigot Bay där jag befinner mig nu ligger söder om huvudstaden. Och Pitonsbergstopparna ligger i södra delen. Och nu är rummet färdigt. Och det var ju väldigt fint, ja onödigt fint. Och vyerna från balkongen är också fina. Ja, det är väldigt fint här, men smakar det så kostar det. Tyvärr så visade det sig att hotellpriset 156 US-dollar eller 1200 kronor inte var för 2 nätter som jag bokade, utan det var för en natt.
Ja, med nötta öron hörde jag fel och eftersom öronen sitter på samma huvud får jag stå själv för fadäsen. Ja, man har i alla fall sovit som en kung efter att jag plockat bort alla blommorna från sängen. Frukost på balkongen och då kommer även fåglarna för frukost. Och nya stora jast kommer in för att ankra i Maribot Bay. Och idag ska jag skrota på hotellområdet som är sista dagen på St. Lucia. Igår träffade jag ett par från Sverige som bor här i Maribot Bay varje vinter. Irlandes flagga representerar triangeln Pitonbergen, den blåa för trofasthet, samt den tropiska himlen och det smaragdblå havet, gult för solen och välstånd, svart och vitt för kulturella inflytande från folket. Och landets öl har också fått namnet från Pitonbergen. På hotellet finns bar och restaurang med lite kvällsaktiviteter. Tidig frukost igen och iväg klockan 7 till huvudstaden. För idag går båten norrut till nästa mål och den går inte varje dag. Framme i hamnen i Castries och jag är i god tid. Jag har flera timmar på mig, men jag ville köpa biljetten i god tid så man säkert kommer med. Igenom säkerhetskontrollen till sist som tog lång tid, för det grävde igenom allt mycket noggrant. Och klockan 12 kommer båten in till hamnen och 12:30 får vi gå ombord. Och klockan 1 drar vi iväg norrut. Ja, det var en stor bås och det var inga problem att få plats på båten. Här finns flera tomma stolar. Biljetten gick på 800 kronor plus en lokalskatt på 100 kronor. Ja, det är dyrt att resa i Karibien. Och efter 1,5 timme kommer vi till Martinique där vi gör ett stopp. Och här vajar den franska flaggan, för ön tillhör Frankrike. Och när jag var på kryssning år 2000 besökte vi även Martinique. Och efter en timmes stopp drar vi vidare norrut. Halv 6 och efter ytterligare 3 timmar kommer vi fram till nästa ö. Och alla på utedäcket lyfter sina kameror för att fotografera bergen med regnbågen. Båtfärden var inte alls så skumpig som jag förväntade mig. Båtfärden har gått norrut från Castries till Martinique och därifrån vidare till staden Roseau. Ja, då anländer vi nästa ö som är Dominica. Och resan den fortsätter i nästa film.